Kjekt kommet. Takk. Dagny, først måste jeg fråge. Hva fikk deg da du var 100 år gammel, som snart er... Hva ser du? Kom nærmere. Ja, jeg skal prate litt høyt. Ja. Ungefær så her. Ja. Da du var 100 år gammel, som jo er snart 4 år siden, så begynte du blogga. Ja, for 3 år siden. Ja, du blir 104 nå i mai. I mai, ja. Ja, just det. Ja. Hva fikk deg til å begynne å blogge? Ja, jeg hadde vel haft, når jeg var ung, hadde jeg en forfatterdrøm. Men jeg hadde mindreverdighetskompleks, så jeg realiserer aldri den drømmen. Og sen så tenkte jeg at det kunne være roligt. Og noe kan man hitta på gamla dagar också. Du har jo hatt stor suksess med denne bloggen. Har du blitt av med ditt mindreverdighetskompleks? Ja, jeg har kakset til meg på gamla dagar. Det tycker jag det var på hög tid. Ja, det var inte en dag för snart. Brukte du vara en blyg person? Jag var väldigt blyg. Stamma och jag hade mindervärdighetskomplex. Du, det här och få sin egen dator. Ja. Och köpa sin egen dator och ha den succén som du nu har. Har jo gjort at du også hjelper andre med å lære å bruke en dator. Andre gamle mennesker. Ja, jeg hadde en datorkurs faktisk. For det finnes kurser der eldre lærer eldre. Altså. Ja, og da fattades den lærere, og da hadde de inget annet, så de skickade dit mig. Men jeg klarer av det. Men vad är det gamla människor tycker är svårast med att lära? Vad tycker de är de svåraste utmaningarna? Ja, svårast är väl att övervinna sin egen rädsla. De tror inte de kan. Det är inte så svårt. Och så behöver man inte kunna allting heller. Hvis man går tillbaka då till 1912, året du blev född. Det är 1912. Ja. När Titanic gick under. Exakt. Förutom datorn. Ja. Vad är den viktigaste uppfinningen sin då? Det fanns inte en maskin när jag var barn. Så allting har ju bara utvecklats, så jag tycker det är bara bra. Så du tycker inte det var bättre förr? Nej, det var det verkligen inte. Det var ett rent elände. Det er jo veldig lenge siden du var barn. Det var Første verdenskrig. Ja. Hva kommer du ihåg fra barndommen din? Ja, jeg kommer ihåg min morbror låg ute og var mobiliserad, som det heter, så de var inkallade. Og han låg i tält og de hade gamla uniformer sen Karl den 12:s tid. Och de var fulla med lösa otäcksheter. Så han kom hem och hälsade på i mitt hem. Och jag kröp upp i hans knä och skulle krama om honom. Och han hade någonting som hette skabb. Det var djur som kryper under skinnet. Alltså. Och det smittade han mig med. Jag var 4 år. Fick komma in på sjukhuset. Jag låg i en sal, en stor sal. De satte min säng i ett hörn. Fanns inget barn, ingenting, bara den sängen. Och ingen leksak fick jag, ingenting. Och jag skrek som en vilde, för det kliade där. Då kommer sjuksköterskan, hon heter Lisa, det glömmer jag aldrig, lång fotsid direkt som de hade på den tiden. Med en visp av björkris. Och så säger hon, om du inte tiger, ung rackare, ska jag slå dig med den här. Det var så viktigt till för. Hur var det? Vi snackade lite om den tiden då Robert här var ung. Och man liksom hormonerna tog över. Hur var det på 20-talet för dig? Var det många som uppvartade dig och ja, för försökte sig? Ja, var man flicka. Så förmanades man att man skulle vara rädd för pojkar.
Och det gjorde de inte dubbelt så intressanta förstås. Får jag fråga en sak? Två saker undrar jag över. Vilka grejer är mest populära på din blogg? Märker du det? Vilka grejer är det som går hem bäst? Jag skriver om gamla tider. Jaha, historia eller ja. Sånt du har varit med om för ja. Länge sedan. Så jag kan unna mig vad är det jag vill. Vad unnar du dig? Va? Vad unnar du dig då? Ja, jag skulle vilja resa fortfarande, men det är ingen som vågar resa med mig. De tror jag ska falla död ner.